Hej på er allihopa. Även idag är det jättelänge sedan jag gjorde en sån här daily vlogg på min sidokanal. Men kanske jag vill komma igång lite. För till sommaren så har jag tänkt att göra typ varje dag. Så jag vill liksom bara känna lite på det igen. Och ja, men jag vill att det ska bli bra liksom. Så. Idag är det hur soligt som helst. Och det är typ 20 grader ute. Så det är fett tycker jag. Klockan är typ, jag vet inte, 3 kanske, och jag har nyss gått upp ur sängen. För imorgon, eller det var inte därför jag gick upp ur sängen, men imorgon är det skola igen. Och det är ingenting man vill, men man måste, så då, ja. Nej, men det är inte kul, skola. Man får göra det bästa av situationen. Och vad har jag gjort sen sist då? Jo, det ska jag berätta för er. Jag har varit i Stockholm på Guldtuben. Det finns en video om det på min huvudkanal. Så om ni inte har sett den så vill jag att ni gör det, för att det blev ganska bra. Jag är nöjd. Och när jag var där dagen efter så var vi på Play. Och spelade in en video med Gladaste klubben. Och vi spelade in en podcast med Dennis Widhammar. Så videon med Ebba från Gladaste klubben finns på min kanal om ni vill se dem. Eller den. Och podcasten finns på NN Pods YouTube-kanal och på iTunes. Ja, det var väl det. Jag ska inte göra såna här videos med sin systemkamera, för den är för tung. Jag får bara ont i armen. Alltså, förstår ni hur rädd det blev när jag kom ut och såg den här? Jag hatar spindlar. Hej på er allihopa. Nu är det lite senare på kvällen, klockan är typ 7, tror jag. Jag ska kolla. Och jag tänkte att just nu står jag uppe i min koja. Som är typ ganska så hög. Ni ser, jag är ganska högt upp liksom. Så här. Klockan är alltså, ja, 6:55. Och jag står här, jag tänkte bara visa hur det ser ut på min gård. Inte för att det är intressant, men jag tänkte, varför inte liksom. Så, här är ett hus. Oj, vem kan bo där? Jag. Vad har vi mer? Borta har vi lite träd. Eller ja, några träd. Och där kan man sitta. Om man vill. Där bakom det trädet är det kaniner. Och här är en liten hage för kaninerna kan man säga. Så är det. Och här. Här, ja precis, här är en koja. Som är stor. Och man kan, nu är jag på taket, men man kan även vara inne i kojan. Och det kunde inte jag filma tyvärr. För att, vet ni varför? Vi går dit istället. Är ni med? Här är när jag har sovit, bara så ni vet. Fast det var typ 2 år sedan, men i alla fall. Det var ganska stökigt här inne nu, men ja, ja. Där är kojan igen. Yeah, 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 Nej, men nu ska jag ta och redigera det här och sen ska jag lägga upp det på YouTube. Följ gärna mig på Instagram, jag heter Mafrid Hellensson där. Och jag lägger upp typ varje dag, så. Jag vet inte, ni kanske, om ni inte redan följer, gör gärna. Vi ses snart igen. Bye. Alltså, har ni sett de här guldtubenflaskorna med helt ascoola